Nu ska jag sjunga en låt som Göran Berg här, gitarristen, föreslog att vi skulle göra tillsammans. Och det var en låt av Håkan Hellström. Jag tänkte, men herregud, jag kan inte sjunga Håkan Hellström. Vad är det för, alltså, men det här liksom, han sjunger ju så konstigt liksom det här med det. Alltså, och man förstår honom inte, för man måste liksom, men så fick jag se texten, så såg jag att det var en fantastisk text. Och vilken bra melodi det var till. Någon fick visa mig ordentligt liksom, men det här är ju bra. Så vi testade den där och tyckte, nej men den var ju inte så dum faktiskt. Den provar vi. Och så var det så att jag råkade träffa Håkan när han fick Lisebergsapplåden för 2 år sedan på Liseberg. Råkade jag vara där samtidigt. Och, för jag fick den för flera år sedan. Men i alla fall, det bara kom. Och då ska jag passa på att berätta det för honom. Så jag frågade Håkan, är det okej? Jag sjunger en av dina låtar, är det okej eller? Så säger Håkan, vad grymt, vad roligt, jätteroligt. Och så satt vi åt där och så gick det en stund och så plötsligt så säger han så här, men du, kan inte du komma till Slottsskogen så sjunger vi duett, du och jag på den. Och då hörde jag mig själv säga, ja visst, det gör jag gärna. Och sen sov inte jag så mycket den natten. Så jag var tvungen att ringa och fråga nästa morgon igen. Du Håkan, var det på skoj eller var det, menar du det? Var det på allvar? Ja, visst, jag har snackat med bandet nu. De tyckte, du är våran hjälte. Det är grymt, du måste komma, lova att du kommer. Och då sa jag att ja. Och så var det lite orolig tid fram till den där konserten som var i Slottsskogen då. Jag tror det var i juli för 2 år sedan. Och så tänkte jag så här att när jag kommer in på scen, jag måste säga någonting innan jag sjunger. Så kom jag på att jag skulle säga så här. Jag måste säga, jag känner mig som Askungen. Som äntligen får komma in på slottet och dansa med prinsen. Och det är långt till 12:00. Och då tyckte jag så här, men det var ju skitbra. Eller så här. Ja, så kom jag till Slottsskogen. Då är det alltså 18 000 människor där. Och jag kommer in på scenen där och försöker vara sceniskt normal, så att säga. Så jag säger då att jag måste säga att jag känner mig ungefär som Askungen. Då vrålar 18 000. Besinningslöst rakt ut. Som äntligen får komma in på slottet. Och jag höll på att ramla baklänges varje gång. Jag tänkte, fan, jag har ju hela meningen kvar. Jag kommer aldrig igenom detta. Till slut så kom jag igenom med vrålen. Jag var fullständigt slut när jag hade sagt den här meningen. Och då skulle jag börja sjunga. Men det var inga problem, för det var 18 000 som sjöng den åt mig. Kan jag säga. Och den jag försökte sjunga, det var den här. Ni ser. Du säger att kärleken aldrig var till för dig, att du aldrig känt vinden högt över trädtoppen. Säger att den delar sig vid kinden och blir hel igen bakom dig. Och varje moln är trasig, du räknar alltså i lyck natten lång. Och hon du älskade en gång och kanske älskar dig, spelar det någon roll? Nej, kanske ingen. Kanske allt egentligen. Du säger, har du tändstickor?
jag tillräckligt hopp. Du vill bränna ner stånd. Och har du vin och sprit så att det regner, att få hela fjärden full av sorger. Allt är för sent. För sent för vin, för sent för kärlek, ren som snö. I natt finns ingen väg tillbaks. Och du undrar vem som kysser henne nu. Och du undrar vem, vem om inte du. Och läpparna du kallar dina, det är ont att veta, men lika ont att undra. Du säger, har du tändstickor? Ja, tillräckligt om. Du vill bränna ner Stockholm. Och har du vin och sprit så att det räcker till att få hela fjärden full av sorgen. Allt är för sent, för sent för vin. För sent för kärlek, rem som strör. I natt finns ingen väg tillbaks. Ingen alls. För sent för edelweiss. Tack för att man får vara med. Änglarna har åkt på pisk, gårdarna är grönsvarta.
Gazalea kan man inte undgå att bli kär. Där går en som svär att allt du gör är gott. Ja, jag är din om du vill ha en idiot. Lägg din hand i min. Lägg din hand i min. Har ingen plats att kalla hem i detta pissiga våren. Ett förortsgäng kapar en spårvagn i vår kväll. Provsmakar livets heroin. Och om du någonsin vill ha en idiot, lägg din hand i min. Lägg din hand i min. Du kanske aldrig når dit du vill. Tack ska ni ha! Fina, fina gejsare!